Skitbitter nu, man förväntar sig länge, bara nej! Vi ska väl lyfta dem. Fan, ja, men glöm det. Men det var franska, de hade inget tålamod. Nej, de bara, det är för kallt, vi klarar inte det här. Och hem till Frankrike. Annars kanske de var smarta nog och insåg att det inte är någon idé att ligga efter en bakbuss. Bussbak. Nej, vad fan säger man? Bussbak. Jag kan inte snacka, vet inte. Ja, kör den. Alltså jag råkade zooma när de var långt bort. Nu, ja, det står saker på bussen. Ja, hallå, det är fans som har skrivit i smutsen. Ja. Därför de bara, okej, vi ringer. Något. Det ser ut som vi körde vid... Gud, han hackade. Men hallå, hur ser det? Vad ska han någonstans? Han har köpt en...